Grazie. Ja, det här glada gänget kommer från Fyrisillet kulturförening Fyrisillet. Och det var en gilledansgrupp och vi dansar lite allt möjligt svenska och lite utländska danser. Vi dansade in med en polka som heter Pirpolka. Nu ska vi fortsätta med en hambo-variant från Kalmar och sen en tysk låt som heter Hammerschmidt Geselle. Thank you.